av lust och av känsla. Vi målar inte för att tjäna pengar. Vi vill måla med tanke på vad vi känner. Ja, men vad spelar det för roll om ni inte har något av det? Om ni inte har någon vinst, ni skulle behöva ju leva på det. Vill du fortsätta gå i de här billiga kläderna som du har och åka kollektivtrafiken som precis som vanligt? Du kunde istället bli rik och ha en lägenhet i Dubai eller i London. Jag driver en konstförening som är allmännyttig ideell förening. Mm. Och vi också går inte på någon vinst eller ja, vi tar inte någon lön heller. Mm. Vill ha någon bra ställe att hänga och ha möjlighet att kunna göra saker med sina kompisar och kunna skapa ett liv. Det är viktigt tycker jag. Men hur tycker du att det är er förening? Tycker du att det funkar bra för er att finansiera verksamheten som ni behöver? Och få in medlemmar? Få in medlemmar har varit ganska lätt, men inte finansiera. Vi har testat massa olika studieförbund och sånt här och de säger att de har ingen pengar och de kan inte finansiera oss. Det låter ju väldigt, väldigt tråkigt, men jag tycker i alla fall att du ska komma på vårt webbinarium som handlar just om att finansiera sin ideella verksamhet. Och vi kan ju också ta ett personligt samtal om du vill. Ja, definitivt. Det kostar inget, bara vi kan snacka ihop oss lite om vi kanske kan hjälpa dig på något sätt. Ja, definitivt. På vilket sätt kan du ta del av det som vår förening gör? Det beror på vem du är. Om du är engagerad till exempel en ideell organisation och vill veta mer om ideell marknadsföring, då är du välkommen att kolla på våra kostnadsfria webbinarier. Och synliga delen av vårt arbete är att vi läser på massor med böcker. Vi pratar med ideella föreningar och frågar hur det är egentligen och vad som funkar och inte funkar. Och vi analyserar, bearbetar den här kunskapen och sen sammanställer den och sedan så använder vi det på våra kostnadsfria webbinarium. Det här gör vi för att vi verkligen bryr oss om ideella föreningar från hjärtat. Ideella föreningar gör så mycket bra för vår demokrati, för mänskliga rättigheter, för djuren och för naturen. Om du däremot hör till någon större organisation, då kanske, och ni kanske kör årliga konferenser och sådana stora events och ni vill ha en skräddarsydd föreläsning eller workshop till er, då kan ni kolla bland våra utbildningar och boka, så skicka en bokningsförfrågan till oss och då förbereder vi så en skräddarsydd workshop åt er. Vi i ideell marknadsföring i Sverige har kommit fram till 3 värdeord som vi tycker beskriver oss på ett väldigt bra sätt. Det är innovativa, öppensinnade och icke-vinstdrivande. Om ni behöver marknadsföringsbyråtjänster, det kan vara allt så strategisk marknadsföringsanalys eller reklamkampanj, digital marknadsföringskampanj, SEO och så mycket annat och även hjälp med så projektcoaching och hjälp med projektskrivning. Det kan vi också erbjuda. Och vi är emot alla former av diskriminering. Och du vill också göra världen bättre och inte bara jaga efter vinster. Då kan du vara en volontär hos oss och vara en del av vår volontärteam. Och om du är nyfiken och vill veta mer, då kan du bara ringa till oss. Och det är den här telefonen som vi svarar.